Warning, 6. Warning, 6. Bottenvåning. This door operator is an operator, but the call button unfortunately. Warning, 6.
Bottenvåning. Mars 2015. Jag har filmat den här, då har den här gjort. Va? Vi har ju filmat den här hissen, då kan jag bocka av den och då har den gjort. Kommer en kille där nu? Kommer. Ja. Men alltså allvarligt, vi har inga nycklar eller saker på oss. Hur fan kan du liksom misstänka? Kameran. Ja, kameran. Jag tror det var någon som använder hissen nu. Se till om det är ingen. Nu får jag filma. Jäklar. Ska upp en gång till eller? Nej. Jag sa ju nej. Vänta. Nu sticker jag ifrån. Hej då. Sådär för mig.